Ett av vår tids kanske vanligaste och viktigaste antaganden om internationell politik är att framtiden tillhör Kina. I engelskspråkig och svenskspråkig media så debatteras huruvida Kina är ett hot eller en möjlighet. Den ena artikeln beskriver landet som världsekonomins räddning och den andra beskriver regimen som djävulen själv. Inom Kina så ses landets projicerade stormaktsstatus inte bara som en möjlig framtida utveckling utan ofta som en återvändo till Kinas rättmätiga plats i världen. Vad vi inte så ofta pratar om är hur olika röster inom Kina tänker sig en framtida kinesisk världsordning. Om vi nu tror att Kina är på väg att bli en av de allra viktigaste aktörerna inom global politik, då borde vi faktiskt tänka lite på hur kineser tänker sig världen på olika sätt. Och jag tror att det är ett riktigt problem att de flesta svenskar inte har en aning om hur kineser skulle vilja att världen ser ut. Och det är det vi ska börja göra någonting åt idag. Många i västvärlden har kvar en bild av Kina från Maos tid där det var i stort sett omöjligt att uttrycka olika syn på Kinas plats i världen. Och självklart så är det inte heller idag helt fritt att uttrycka vad man vill. Och sen Liu Xiaobos fredspris 2009 så har det blivit mindre utrymme för kinesiska debattörer att uttrycka idéer som skulle kunna tolkas som ett hot mot kommunistregimen. Trots detta så finns idag en ganska livlig debatt bland professorer, författare och andra samhällsdebattörer om hur man skulle vilja att en kinesisk världsordning skulle kunna se ut. Och det är den debatten några av dess huvudpersoner och några av de viktigaste idéerna som bollas mellan kinesiska tänkare som jag tänker introducera till er här idag. De diskussioner som hålls inom toppskiktet av kommunistpartiet är locket på, så de vet vi väldigt lite om. Utanför den accepterade debatten så finns förstås kritiker som Liu Xiaobo som mer radikalt motsätter sig kommunistregimen, men de motarbetas väldigt systematiskt. Nästan 1,4 miljarder vanliga kineser har förstås sina privata åsikter, men man är väldigt selektiv kring var och hur man uttrycker dem. Så att de idéer jag kommer prata om idag, det är alltså de idéer som kommunistregimen tillåter debatteras och som har får utrymme i en mer allmän debatt. Så först några ord om vad Kinas nuvarande ledarskap har att säga om en framtida världsordning. En viktig del av varje generations ledarskap i Kina har varit skapandet av specifika formuleringar eller policykoncept. Två tvillingkoncept som har varit centrala under nuvarande president Hu Jintao har varit harmoniskt samhälle för inrikespolitik och harmonisk värld för utrikespolitik. Deng Xiaopings öppnande av den kinesiska ekonomin sen sent 70-tal skapade en imponerande tillväxt men ledde också till väldigt stora klassklyftor och miljöproblem och andra sociala problem. Och det här ledde till oppositionsyttringar och harmoniskt samhälle skapades i respons till den här kritiken och de protester som riskerar att bli ett seriöst hot mot kommunistregimen. Men vad betyder då harmonisk värld? Hos första stora presentation av det här konceptet gjordes 2005 till FNs 60-årsjubileum. Vi bör göra oss av med den misstro och det främlingskap som finns mellan civilisationer och göra mänskligheten mer harmonisk och vår värld mer färgglad. Vi bör sträva efter att bevara mångfalden av civilisationer i en anda av jämlikhet och öppenhet, göra internationella relationer mer demokratiska och gemensamt bygga en harmonisk värld där alla civilisationer samexisterar och tillmötesgår varandra. Det låter ju ganska bra, eller hur? Vem kan motsätta sig jämlikhet, demokrati och harmoni? Sedan det här talet så har konceptet utvecklats något i olika dokument som associerar det med öppning och modernisering, med demokrati, civilisation, samarbete och win-win. Och det beskrivs som ett aktivt program, men också som ett oundvikligt val på grund av Kinas historia, kultur och fredliga natur. Och jag tror det är ganska tydligt av det här citatet är att betydelsen av harmonisk värld inte är så tydlig. Det låter bra och det är svårt att argumentera emot, men det kan betyda lite vad som helst.
Om vi ser hur tvillingkonceptet harmoniskt samhälle har implementerats, så är det ganska annorlunda mot vad vi normalt skulle tänka på som harmoniskt. Bilderna här visar några exempel på uppmaningar att bygga ett harmoniskt samhälle, allt från militär till trafikkoner i användbara hjälpmedel. Som ni säkert är medvetna från svensk media, så har Kina under de senaste åren präglats av våldsam kontroll av motstånd i till exempel Tibet och Xinjiang, ökad kontroll av internet och kidnappningar och fängslanden av regimkritiker som Liu Xiaobo och Ai Weiwei. Allt prat om harmoni har hjälpt till att legitimera den här typen av statlig verksamhet. Och en annan kanske oavsiktlig konsekvens av Hu Jintaos fokus på det här vaga harmonikonceptet, det är att en livlig debatt har uppstått bland Kinas samhällsdebattörer kring vad en harmonisk värld skulle kunna innebära. Om Kina återtar vad som anses vara dess rättmätiga plats i internationell politik, hur bör den makten då användas, frågar man sig. Om Kina i framtiden har möjlighet att omforma vad man ser som ett orättvist internationellt system, har man då själv några bättre modeller att bygga på? Och Kinas debattörer har svarat väldigt olika på de frågorna. Och en motsättning som är viktig den mellan höger och vänster på en ganska klassisk ekonomisk skala som ställer stat mot marknad, rika mot fattiga och stad mot landsbygd. Och mest inflytelserika så är de grupper som kallas nyhöger och nyvänster av sina respektive motståndare. Nyhögern företräder en ganska klassisk nyliberal ekonomisk ståndpunkt som ser den ideala staten som en minimal organisation som ser till att upprätthålla de lagar som behövs för att en fri marknad ska kunna florera. Bara då kan en ägande klass forma ett civilsamhälle som grund för demokratisk politik. Nyhögern består mest av ekonomer och var framförallt inflytelserik under Deng Xiaopings reformer under 80- och 90-talen som har varit del av att skapa den här starka tillväxten som vi har sett i Kina under de senaste 3 decennierna. En nyckelperson inom nyhögern är professor Zhang Weiying, en av Kinas mest kända ekonomer. Zhang var den första som öppet förespråkade en tudelad prissättning i Kina 1984. Och den innebar att man lite i taget smög in marknadspriser i den planerade ekonomin på ett sätt som gjorde att man inte behövde officiellt motsätta sig socialism och att man inte behövde ta en diskussion med protester från regionala partihuvud som hade ett intresse i att behålla partiets makt över prissättning. Idag så är nyhögern en av de minst omtyckta grupperna i Kina. Och det beror dels på att de anses allt för enkelt anamma och acceptera västerländska idéer under en tid när det är ganska populärt att bygga idéer baserat på kinesisk tradition, vilket jag ska prata mer om en stund. Och dels beror det på att de beskylls för priset som svagare grupper inom Kina har fått betala för den här tillväxten i form av ojämlikhet, arbetslöshet och andra sociala problem. Och trots det så har vi under de senaste åren sett nyhögern producera några av de modigaste texterna inom kinesisk politik. Till exempel en artikel för inte så länge sedan som listade Maos olika brott och en annan artikel som var viktig i att uppmana till mer acceptans av olika åsikter inom Kina. Nyhögerns impopularitet har både orsakats av och banat väg för nyvänstern som sedan 90-talet förespråkar en mildare kapitalism och mer stat. En nyckelperson inom nyvänstern är professor i litteratur Wang Hui. Som de flesta intellektuella på 80-talet så förespråkade han Kinas ekonomiska öppnande och liberala värderingar. Han var del av protesterna på Himmelska fridens torg och efter det så flydde han och gömde sig på landsbygden. Och under den tiden så träffade han bönder och arbetare som var de som kanske hade vunnit minst på den här utvecklingen. Under den tiden så ändrade han sig och argumenterar idag för att statens ansvar bör tas i att garantera välfärd för Kinas 800 miljoner bönder som lämnats efter av Kinas reformer. Och idag så likställer Wang Hui nyvänstern med de alterglobaliseringsrörelser som vi har sett i andra länder och också här i Sverige.
Man förespråkar inte att störta kommunistregimen, utan man kritiserar den för korruption och ojämlikhet, men anser att staten kan och bör avhjälpa orättvisor skapade av privatisering och globalisering. Så till skillnad från nyhögern så ser man alltså den kinesiska staten som något som kan skapa positiv förändring snarare än ett hinder för utveckling. Men till skillnad från gammelvänstern så vill man ha demokratiserande reformer snarare än traditionell maoism. Man förespråkar en typ av kinesisk socialdemokrati, i andra ord. Nyvänstern har fått ett uppsving efter den finansiella krisen och får just nu mer uppmärksamhet än någonsin. Under en tid nyvänstern ökat sitt inflytande i Kina har landets politiska makthavare på ett radikalt sätt plockat fram Konfucius i garderoben som ny nationalsymbol. Under Maos tid så symboliserade Konfucius bakåtsträvande feodala värderingar. Under Ho så har man istället byggt en idé om en kinesisk civilisation med mer än 5000 år av obruten historia som har rätt till ett visst landområde, inklusive förstås Tibet, Xinjiang, Taiwan. Och som alltid har haft vissa konfucianska värderingar som fredlighet, hierarki och förstås harmoni. Och den här synen på en unik kinesisk civilisation ses inte bara som en legitimering för ett återställande av Kina till stormaktsposition i världen och ökat inflytande. Utan den har också associerats med ett starkt uppsving i Kina av idén att landet ska utveckla egna teorier och modeller för internationella relationer. Två idéer som diskuteras internationellt är Beijing Consensus och China Model. Och båda de här koncepten myntades först av västerländska debattörer kring 2003-2004 och använts för att indikera att Kina hittat ett sätt att utvecklas som inte följde vedertagna rekommendationer från väst om demokratiserande utvecklingen, utan istället har utvecklats genom en kombination av något som liknar kapitalism och en auktoritär stat. Det har nu blivit väldigt populärt att använda de här koncepten i Kina för att ytterligare legitimera en uppvärdering av kinesisk kultur. Inom Kina har de lett till vad som sammanlagt kallas en storhetsdiskurs, Shangshuaiyu, som växer starkt sedan 2008. Den omfattar kinesiska termer som uppstigande Kina, den kinesiska vägen, den kinesiska erfarenheten, den kinesiska takten, det kinesiska miraklet, Kinas uppgång och slutligen då den kinesiska modellen. Och alla de här koncepten är ganska luddiga och handlar mindre om vad den kinesiska modellen faktiskt är än vad den inte är. Den kinesiska modellen ses som ett alternativ till Washington Consensus, den nyliberala ideologi som tidigare i alla fall omhuldats av Världsbanken, WTO och IMF. På så sätt, om vi vill tala om något som en kinesisk modell, så bygger den på att inte överge staten, att inte anamma full nyliberalism, att inte göra som man blir tillsagd av andra länder och att inte bli som väst. Som en utländsk kommentator sammanfattat den här attityden: inga regler gäller för Kina som inte är Kinas egna. Bara det som är genuint kinesiskt kan ta hänsyn till Kinas unika nationella förhållanden. Och med det här intresset för en kinesisk modell så har man öppnat upp för ett kinesiskt teoribygge kring internationella relationer. En av Kinas viktigaste debatter inom global politik är om Kina kan och bör bygga sin egen nationella teori. De som svarar ja på den frågan har framförallt vänt sig till den nyligen omhuldade konfucianska traditionen, eller i alla fall en för tillfället lämplig tolkning av den, för att utveckla koncept för internationell politik byggt på vad man kallar kinesisk tradition. En av de mest inflytelserika teoretiker av global politik och en av de mest skeptiskt inställda till kinesisk teori om internationella relationer är professor Yan Xuetong. Yan är inflytelserik både bland Kinas policyelit och bland opinionsbildare i media. Han ser världen från ett realpolitiskt perspektiv där mer makt åt ett land betyder mindre makt åt ett annat. Och han förordar en vetenskaplig och universell teori för internationella relationer. Därför så argumenterar Yan för att det inte behövs någon enskild kinesisk teori, utan istället så förordar han att internationella akademiker ska lära sig mer av Kinas historia och erfarenhet och förbättra de teorier som redan finns.
Och det Jan framförallt vill bidra med till den här diskussionen är en åtskillnad mellan två olika typ av stormakt som man hittar i gamla konfucianska texter. Å ena sidan så har vi den hegemoniska vägen, Ba, en typ av egoistisk supermakt som jobbar genom militär och ekonomisk styrka och som exemplifieras av dagens USA. Å andra sidan så har vi vad som vanligtvis översätts som den kungliga vägen, Wang. Wang är i motsats till Ba en typ av välvillig supermakt som bygger på politisk styrka och exemplifieras av Kina. Yan hävdar att andra länder inte behöver oroa sig för Kinas uppgång eftersom landet kommer skapa en ny typ av ledarskap i global politik genom att eftersträva politisk makt genom moraliskt exempel och ledarskap. Så genom sin humana auktoritet så kommer Kina som stormakt därmed att skapa en ny harmonisk världsordning. Problemet med Jans teori är att han kritiserar globala värderingar som i hans ögon är västerländska, men en respons bara vill ersätta dem med kinesiska värderingar. Och tyvärr så är Jan inte så tydlig över vad de här värderingarna som han förespråkar egentligen är. Annat än att de inte bygger på ekonomiskt och militärt tvång, att de är annorlunda än USAs värderingar, att de är kinesiska och att de är bra. Yan är den mest kända förespråkaren för Kina som en god Wang-stormakt i motsats till USA som en ond Ba-stormakt. Men koncepten har blivit populära i Kina som en förklaring till varför Kinas uppgång av naturen kommer att vara bra för alla i hela världen. Om vi på svenska säger att USA är en hegemonisk makt, då tänker de flesta sig nog att landet är stort och starkt och har mycket makt. Medan kineser ser Ba som omoraliskt och ont. Så när Hu Jintao och andra kinesiska ledare säger att Kina aldrig kommer vara en hegemonisk supermakt, då menar man alltså inte att man inte kommer att dominera andra, utan man menar bara att man inte kommer se sig själv som omoraliskt. Och det har ju historien visat att ganska få stater faktiskt gör. Yan och andra har pekat mot Beijing Consensus och China Model som alternativ till en västerländsk världsordning. Yan tycker dock att idén om en kinesisk modell är begränsad eftersom den har fokuserat så mycket på ekonomiskt inflytande. Och han förespråkar att den kinesiska regimen mer aktivt ska jobba för att sprida Kinas sociala och politiska ledarskap i världen. Och jag har sett sådana försök att genom diplomati och kulturella events förbättra Kinas image. Till exempel genom olympiska spelen och genom världsutställningen som tog plats i Shanghai förra året. Ett annat gammalt kinesiskt koncept som dammats av för att utveckla en bättre syn på världsordning är Tianxia, som brukar översättas som allt under himlen. Allt under himlen var innan bildandet av en modern kinesisk stat Kinas viktigaste centrala världsbild. Den brukar avbildas som här som ringar på vattnet som är centrerade kring kejsaren, den son av himlen som enligt himlens vilja regerar över allt under himlen. På det här viset kan man säga att det inte fanns någon riktig skillnad mellan Kina och världen. Geografi mättes i alla fall i teorin inte genom väl avgränsade territorier utan genom relativt avstånd från kejsaren som var det här moraliska centret för världsbilden. Och idag så hävdar ett antal kinesiska tänkare att det här speglar en radikalt annorlunda sätt att se på världen jämfört med väst eftersom man inte har ett jag som skapas i motsats till andra. Så man hävdar att det som är annorlunda från mig och min position i världen ses av västerlänningar som en outhärdlig motsats som måste besegras och kontrolleras. Medan den kinesiska världssynen helt enkelt ser det som okänt och avlägset. Det här konceptet har framförallt utvecklats av filosofiprofessor Zhao Tingyang. Zhao hävdar liksom Yan att västvärldens synsätt har varit från ett geografiskt specifikt perspektiv. Han erbjuder istället konceptet allt under himlen som en utopi för hur en harmonisk värld skulle kunna se ut. I hans nytolkning av allt under himlen så hävdar han att det till skillnad från det internationella systemet erbjuder en möjlighet att se världen från hela världen. Istället för från ett landsperspektiv med allt vad det innebär med nationellt intresse. Så medan statssystemet bygger på idén om ett samhälle inom ett land som genom en gräns motsätts det som ligger utanför, så hävdar han att allt under himlen inte har någon utsida utan alla inkluderas i den här utopin.
Problemet med den här modellen är att dess fokus på ordning gör att hierarki är väldigt centralt och att allt under himlen i Zhaos ögon måste vara homogent. Så precis som i Jens modell handlar det om att en moraliskt överlägsen ledare genom sitt exempel kommer få alla att vilja bli som ledaren. Som mutor och militärt tvång behövs helt enkelt inte. Det viktiga är att man kan konvertera de dåliga till att bli som de bra. Alltså som de i centrum för maktstrukturen. En harmonisk värld uppnås alltså genom en stark hierarki där alla går med på att bli som den centrala makthavaren. Den mest framstående förespråkaren för en kinesisk teori för internationella relationer är professor Qin Yaqing från Kinas utrikespolitiska universitet. Han hävdar inte bara att det är möjligt att bygga en kinesisk teori utan att det är oundvikligt och den bästa lösningen på världens problem. Till skillnad från Yan och Zhao tror inte Qin att det går att hitta en universell vetenskaplig teori. Istället bygger han sin tes på idén att olika kulturer har olika sätt att se på världen och att vi därför behöver utveckla olika teorier på olika platser som sen kan komplettera varandra. Därför kan och bör kinesiska tänkare utveckla en kinesisk teori baserad på Kinas erfarenhet som konfuciansk tradition, revolutionär praxis och Kinas erfarenhet av att integreras i världsekonomin. Qin var inte nöjd med den universella synen på teori i Yans teoretiseringar och texter eller den hierarkiska synen på världsordning i allt under himlen. Istället för att se till koncept från Kinas tid som kejsardöme så argumenterar han för att relationer eller guanxi är Kinas bidrag till global politik. Och guanxi är likt idéer som vi pratade om kring allt under himlen, att jag inte existerar som en given enhet separat från och i motsats till andra, utan att jag och andra istället blir till och formas i relation till varandra, där vi formar varandras identiteter och beteende i en kontinuerlig process. Jag tänkte bara 2 minuter, sen måste vi få in frågor. Okej, ja. Så den här synen är kanske det som känns lite som minst problematiskt från ett svenskt perspektiv. Och faktum är att den här idén om relationer som en grund för internationella relationer är något som vi har pratat om inom västerländsk teori sedan 80-talet ungefär. Så idén om att det här ska vara en ny och specifikt kinesisk teori för internationella relationer som ska ha ett genomslag internationellt kanske är begränsad. Då hinner jag inte med att prata om vad det här kommer att ha för inflytande på nästa ledarskap som tar över nästa sommar. Det kan jag prata om. Vi vill gärna höra det. Okay. I praktiken, hur kommer detta att påverka? Det här är Xi Jinping som antagligen kommer ta över som ledare för Kina efter Hu Jintao nästa år. Och han har varit med och formulerat det här fokuset på harmoni inom Hoeran. Han var till exempel ansvarig för förberedelsen för de olympiska spelen. Och ni som såg introduktionen till det såg hur harmoni var väldigt viktigt i det man försökte meddela till de som tittade på det. Så jag tror att Xi kommer säkert utveckla sina egna policykoncept baserat på de här diskussionerna som jag introducerat idag. Och han kommer sannolikt fortsätta att ha fokus på harmonisk värld. För oss i Sverige så är väl mitt huvudargument att vi bör vara mer uppmärksamma på vad Kinas samhällsdebattörer har att säga. Dels för att politisk debatt inom partiet är väldigt otillgänglig men speglas i den här tillgängliga akademiska debatten som är väldigt inflytelserik. Dels för att de kan vara en väg in i ett annars väldigt stängt system där svenska aktörer faktiskt har möjlighet att diskutera och få gehör för idéer om samhällsbygge. Och slutligen, sist men inte minst, för att de är en väldigt inflytelserik del av kinesisk politik som har integrerats i formandet av den officiella politiken inom Kina på ett offentligt sätt. Och därför tycker jag att vi här i Sverige borde vara mer uppmärksamma på vad olika kinesiska debattörer har att säga om hur en harmonisk framtida värld skulle kunna se ut. Tack så mycket.